I detta avsnitt så ska jag gå igenom procent. Det har du säkert hört innan, det ordet procent. Det kan ju handla om procent på en jacka, exempelvis om du ska köpa, att du får den lite billigare. Du ser det överallt i samhället. Valet bland annat visas i procent, hur många av oss som har röstat på ett visst parti. Och procent då tycker jag att du ska tänka först, ställa dig en fråga. Vad ska jag räkna ut när du får en uppgift med procent? Vad ska jag räkna ut? Ska du räkna ut procenten i uppgiften? Då är det alltid division, kan du tänka. Division. Då gör du aldrig fel på det. Om du vet att när jag ska räkna ut en procent i en uppgift, då är det alltid division. Och det kan vara, antingen är det delen delat på det hela. Alternativt sänkning eller ökning delat på det från början. Det är om det är att du ska räkna ut procenten. Får du procenten i uppgiften? Får du procent att det står i uppgiften 10% är 10% av 300 kronor. Om du ska räkna ut det, hur mycket är 10% av 300 kronor? Ja, då är det alltid multiplikation som du kan använda det av. Du kan också använda det av division. Men om du bara lär dig att har du en procent i uppgiften, så är det alltid multiplikation. Och då är det decimalform gånger pris, exempelvis om det är pris i uppgiften som du ska räkna ut. Så det här är liksom en bra ruta att lära sig. Fråga dem om procent. Alltså ställ dig frågan, vad ska jag räkna ut? Ja, är det procenten du ska räkna ut, då är det alltid division. Då är det delen delat på det hela, eller så är det sänkning eller en ökning på en vara delat på vad det kostade från början. Men får du procenten i uppgiften, då är det alltid multiplikation och decimalform gånger eller multiplicerat med priset. Det är inte alltid multiplikation. Du kan använda division också. Jag kommer prata lite snabbt om det sen. Men ta detta som vana. Det är några som du behöver kunna utantill. Procent. Jag skriver här borta. Procent. Det betyder hundradel. Så 1% är alltså en hundradel, det skriver man ju så, det hoppas jag du kan nu. Vi tog detta lite i bråkavsnittet. Och i decimalform så skriver man det så. För decimalform är ju bra att kunna när du får procenten. Då kan du alltid använda decimalformet gånger det som priset. Den bör du kunna. Du bör också kunna 10%. Och det är ju en tiondel i bråk. Och i decimalform så är det 0,1 eller 0,10. 20% bör du kunna. Och det är ju en femtedel som är 0,2 eller 0,20. Sen har vi 25%. En fjärdedel som är 0,25. 50% som är en halv. Och det är ju 50%. De här är jättebra om du kan lära dig utan till egentligen. Eftersom om du ska räkna ut 40% av, då kan du lätt vet ju du att 20% är en femtedel. Så då borde ju 40% vara 2 femtedelar. Alltså 0,40.
Och det har du jättenytta av när du ska, om du ska ta multiplikationen, om du ska räkna ut procenten. Exempelvis tar vi nu då. En TV kostar 4 500 kronor. Priset sänks med 900 kronor. Beräkna sänkningen i procent. Ja, då ställer vi oss frågan, vad ska jag räkna ut? Jo, du ska beräkna ut sänkningen i procent. I procent, ja, procent här, då är det alltid division. Och vad är det vi ska dela med här? Jo, vi ska räkna ut sänkningen här, då blir det ju delen delat på det hela. Alltså delen här, vilket är det? Jo, det är ju 900. 900 delat på det hela. Vad är hela kostnaden för tvn? Jo, det är 4500. Har vi nollor i täljaren så kan vi stryka det mot nämnarens nollor. Och då har vi 9 delat på 45. Och detta kan vi förkorta om vi delar det med 9. Detta pratade vi om i bråkavsnittet, förkorta. 1 delat på 5. Och det har ju du lärt dig här nu, om du kan det utan till. En femtedel, ja det har vi ju där. Ja, det är ju 20%. Så räknar man ut det. Ställ dig den frågan. Om vi tar att vi ska beräkna sänkningen. Vi gör ett nytt exempel. Priset på en TV sänks från 7 200 kronor till 6 300 kronor. Då ska vi beräkna sänkningen i procent. Sänkning, förkortar jag procent så. Ja, vad ska jag räkna ut? Jo, du ska räkna ut sänkningen i procent här. Och då är det ju division. Delen delat på det hela, ja. Det ska det inte vara nu, för nu vet vi vad tvn kostar från början och vad den kostar efter sänkningen. Då måste vi använda den här nu. Sänkning eller ökning delat på det från början. Alltså vi måste först räkna ut, aha, hur mycket är sänkningen? Jo, den är 7200 minus 6300 som blir 900 kronor. Då har vi gjort det steget. Och vad kostar den från början tvn? Jo, 7200. Så 900 delat på 7200. Och vad blir detta? Och då stryker vi nollor. Då har vi 9 delat på 72. Och det här är du duktig på nu. När vi förkortar detta. Då ser vi att 9 där kan vi förkorta med. Du kanske hade börjat med 3. Men jag tog 9 direkt. Och då blir det 1 delat på 8. Och detta, ja, den finns ju inte med här. Det är ju lite dumt. Men då vet du att en åttondel, ja, det är ju hälften av en fjärdedel. Om du tänker dig en åttondel, jag ska rita här för att visa det. Här har vi ritat in åttondelar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En åttondel här. Ja, då ska vi rita i en åttondel där. Vi vet att en fjärdedel, det är ju 2 rutor, eller hur? Det är 25%. Så en åttondel måste vara hälften av 25%. Alltså 12,5%. Så gör man. Hoppas att det är klart för dig. Om vi har till exempel ränta där. Och jag pratade om det här. Du får en procent. Vi kan ta ett ännu enklare tal. Vi tar, hur mycket är
15% av 200 kronor. Ha, vad ska jag räkna ut? Jo, du ska räkna ut hur mycket någonting är. Då är det ju, får du procenten här i uppgiften? Ja, här har vi ju procenten, eller hur? Vi har procenten där. Då ska vi ta multiplikation och göra om procenten till decimalform. 15% gör vi om till decimalform. Det är ju 0,15. Och då tar vi 0,15 gånger priset. Här var det 200. Och så räknar vi ut detta. Och då kan man ta en miniräknare. Eller så tar man det i huvudet. 10% av 200, det är det ju 20. Sen så 5% är 10 kronor. Så detta borde bli 30 kronor. Så gör man. Hoppas att du har lärt dig någonting. Tack.